Sommar Stockholm, juli 1980. Semesterlugnet har lagt sig över stan. Den jäktade stockholmaren har ersatts av den något lugnare turisten. Allt är som vanligt. Det flaggas på Norrbro. Det flaggas över hela Stockholm. Många är flaggorna och ovanliga är färgerna. Blått och svart och vitt. Inte ofta man har sett dessa färger. En ny flagga kanske. Ett nytt land. Eller har vi inte sett den förut? Tidigare någon gång. För länge sedan. Flaggor och folkdräktsklädda människor. Deras dräkter lite ovanliga. Men ej helt främmande. Folkdräktsklädda i 100-tal. Och deras språk, finska. Nej, men ändå så likt finskan. Här i Gamla stan, en utställning. Frimärken. Eesti Post. Estnisk posthistoria. Ja visst ja, de märkena kanske man minns. Eller kanske man har dem till och med hemma i sina frimärksalbum. Estland och dess frimärken. Ja, det är länge sedan det används. Men Estland fanns inte bara på Postmuseet. Estland fanns i hela Stockholm. I skyltfönster, i utställningshallar, i konstsalonger. På teaterscener dagliga föreställningar, uruppföranden med estniska teatergrupper från USA, Kanada och Sverige. Estnisk folkmusik och kantele. Och estnisk folkdans i det fria. Esternas 3:e kulturfestival hölls i år i Stockholm. Esto 80. Omkring 25 000 ester möttes här under några julidagar, långväga från Australien och USA och Kanada och England och Tyskland och Norden, men ingen kunde komma från Estland. Karin Söder talade vid den stora öppningsceremonin. Det är en glädje för oss att esterna i Sverige och Stockholm har fått stå som värd denna gång efter framgångarna i Toronto och Baltimore 1972 och 1976. Jag vill också från statsminister Thorbjörn Fälldin och hela regeringen uttala en varm välgångsönskning till festivalen och alla som deltar i den. Med de här orden förklarar jag den 3:e estniska världsfestivalen för öppnad. En kultur-, konst- och sångfestival för alla ester i världen. Men varför kom ingen från Estland till det fredliga Sverige? Estland är väl ett grannland till Sverige? Eller är det inte det? Res till Estland uppmanade dagstidningarnas annonser i slutet av 30-talet. Det lockades med billiga båtresor till Tallinn, till Pärnu, till Narva. Allt för att tillfredsställa svenskens vaknande reslust, hans begynnande intresse för andra länder. Men annonserna påminde också om Estlands historiska byggnadsverk och banden till den svenska historien, till svenskarna. Estland blev en självständig republik 1918 med drygt 1 miljon invånare vid Östersjön som esterna kallar för Västerhavet. I närmare 700 år hade då generationer av ester levt under främmande makter. Vågor av erövrare har sköljt över esternas land under århundraden. Tyska svärdsriddare och danske kungens män. Stefan Batoris polska ryttare
och Karl XII:s karoliner. Alla ville de ha en bit av esternas land. Till 1700-talet kom och allt blev de ryska tsarernas byte. Städerna i Estland byggdes av de förmögna köp- och handelsmännen, oftast av tysk härkomst. Huvuddelen av esternas folk bodde utanför dessa murar. De brukade jorden, men de ägde inte den. I långa tider tillhörde jorden främlingarna och esterna var livägna bönder. I mitten av 1800-talet vaknade intresset för den estniska folkdikten och folksången. Man upptäckte sin historiska bakgrund och det blev ett nationellt uppvaknande. I det självständiga Estland genomfördes en jordreform. Bonden ägde äntligen sin jord. Nationella minoriteter i landet fick rätt till egna skolor, samfund, även representation i Estlands nationalförsamling. Det av Gustav II Adolf grundade universitetet i Tartu står som en symbol för esternas kulturella strävan att tillhöra Västeuropa, vara en del av en nordisk union, en tanke som förblev endast en önskan. Dörrarna västerut öppnades för ett kulturellt och vetenskapligt utbyte med Norden och för enstaka officiella statsbesök. Här Gustav V på besök i Tallinn 1929. Och så var det den rike svenske turisten på Estlands vita stränder som lyssnade på den senaste grammofonskivan. Den 23 augusti 1939 undertecknades ett hemligt avtal mellan Sovjetunionen och Hitlertyskland. Här drogs framtida gränser mellan dessa stormakter. Polen skulle delas, Finland, Estland och Lettland skulle tillhöra Sovjetunionens maktområden. Knappt 6 veckor senare kom ryssen, Sovjetunionens generaler i Tallinn. Artiga handslag och därefter kraven. 25 000 man ur Röda armén skulle få militärbaser i Estland. Det fick sin vilja igenom. Ännu hoppades det estniska folket på hjälp. Det blev inte så. På eftermiddagen den 16 juni 1940 ställdes Estlands regering inför ett ultimatum. Sovjet gav esterna exakt 8,5 timmar att öppna sina gränsbommar. Annars skulle den ryska armén komma med våld. Klockan 5 nästa morgon öppnade de estniska gränsvakterna bommarna. Den 10:e sovjetryska armén kunde utan motstånd välla in i landet. 70 000 man. Estland var ockuperat. Men det gällde att ge denna militära ockupation sken av demokrati inför västvärldens undrande ögon. Nya val till den estniska nationalförsamling skulle omedelbart anordnas. Möten hölls med de stridsbeväpnade ryska trupperna intill. Demonstrationstågen beordrades fram med stridsvagnar som övervakare. Kandidater till nationalförsamlingen nominerades. Men när valdagen kom fanns bara en kandidat i varje valkrets att rösta på. Alla de som ej var lojala till kommunistpartiet tilläts ej att ställa upp. Denna församling lyfte enhälligt sina händer för att Estland skulle bli en del av Sovjetunionen. Och framför dem, inne i sessionssalen, stod soldater ur den sovjetiska krigsmakten. Estland hade blivit en del av det kommunistiska Sovjetunionen. Hitler-Tyskland erkände omedelbart Estlands ockupation.
Som andra land i världen erkändes Estlands införlivande i Sovjetväldet av Sverige. Så följde dagar som mardrömmar, arresteringar, avrättningar. Estlands president, statsmän, officerare, arbetare och bönder. 4 000 häktades under en natt i Tallinn. 10 000 i hela Estland. Närmare 3 000 av dem var under 15 år. De fördes till järnvägsstationer och lastades i godsvagnar. Och på fraktsedlarna angavs 30 människor per vagn. I 3 dygn i den heta julisolen stod vagnarna på bangården. Ingen dörr öppnades, inget vatten gavs, inget bröd räcktes fram. Enbart till Novosibirsk-området, långt inne i Sibirien, sändes 233 vagnar. Sammanlagt 60 000 människor arresterades, avrättades eller landsförvisades under det första året av det kommunistiska väldet i Estland. 1 år senare nådde Hitler-Tysklands blixtattacker Estland. Tyskarna hälsades först som befriare. Men Tyskland ville inte alls ge Estland dess frihet tillbaka. Som så många gånger tidigare kämpade främmande makter igen på esternas land. Städer förvandlades till ruinhögar. Och hösten 1944 bröt den röda armén åter in över Estland. Inför utsikten att återigen hamna under Sovjetunionens diktatur lämnade tusentals ester sina hem och sitt land och flydde västerut. Det var hösten 1944. Man packade några väskor, värdesaker, kläder, steg utanför dörren. Kanske låste man inte ens efter sig. Och begav sig mot Västerhavet. Man sökte sig till kusten, till fots, med häst och vagn på alla sätt. Kanske fanns det en egen båt, en vän som hade en plats. Kanske fick man tigga till sig en plats, tvinga sig på båten, betala för den. Avskedet mellan det som stannade och det som for, en kyss, en handtryckning. Och så var det över, man var på väg. Små båtar och pråmar, skutor och fartyg. Överfyllda på däck och underdäck. Trötta, frusna, rädda. Men blicken var riktad åt väster. Många var det som aldrig nådde fram. Höstvädren och havet tog många liv. Båtar sänktes av ryssar och av tyskar. Men för de flesta kom räddningen. Till ett liv i landsflykt. 30 000 ester hade kommit till Sverige. En ny omgivning, ett främmande språk, främmande människor. Kvar fanns oron för det som hade stannat hemma. Oron inför framtiden. Och så den första natten, den första vilan i deras nya land. Än kom det eftersläntar under hela hösten i ranka båtar, flykt i desperation. Och så tog flyktingströmmen slut. Stränderna blev tomma. Ryssen hade erövrat Estland. Hela september och oktober 1944 var de svenska tidningarna fyllda av händelserna. Händelserna på andra sidan Östersjön. Om dessa flyktingar, båtflyktingar, om deras strapatser, om deras upplevelser, deras rädsla. Tacksamheten var stor för de insatser som gjorts av den svenska marinen, kustbevakningen, lottorna,
alla frivilliga medmänniskor. Men flyktingarnas rädsla fanns kvar. Kriget var inte över än. Och Sovjetunionen hade blivit en mäktig och kraftfull stat. Sverige vägrade att utelämna flyktingarna till Sovjet. Det blev politiska flyktingar i Sverige. Men Sovjets krav att flyktingbåtarna skulle tillhöra Sovjetstaten godkändes. Enheter i ryska marinen anlöpte svenska hamnar. Och taktfast dunkade den sovjetryska marschen på Slites gator. Flyktingarnas båtar samlades ihop och bogserades sedan under sovjetiskt beskydd tillbaka över Östersjön till ett sargat Estland. –36 år senare, i Stockholm, samlades närmare 25 000 av de 75 000 ester som bor i den fria världen till sin kulturfestival med mörka minnen, men där dock nuet stod i förgrund. För länge sedan sa man i Estland: låt oss vara ester, men låt oss också bli europeer. Idag, spridda över hela världen, säger esterna: låt oss vara europeer, men låt oss också förbli ester. Esto 80, ett uttryck för de fria esternas samhörighet med sitt folk, med dem som inte har förmånen av självklara mänskliga rättigheter. En samhörighet uttryckt genom sång, dans, ord och konst. Konstkritikern Lars Hedlund skriver efter att ha besökt Kulturhusets utställning av estnisk konst bland annat så här: detta är, mätt med internationella mått, stor grafik av för den svenska publiken praktiskt taget okända konstnärer sedan mer än 3 decennier. En mäktig manifestation, säger Lars Hedlund. Den gamle mästaren Erik Hamer, som med kraftfulla drag och färger tonar fram känslan av sorg, förnedring och övergivenhet hos den utstötta. Enno Halleck, som så enkelt knyter samman landskapets grönska och blommande äng med himlens och havets blåa toner. I folkvimlet i de olika konstsalongerna. Den internationella Endel Kux och den livligt skisserande Ilon Wikland. Ilon Wikland, en konstnär vars skapelser nästan alla har sett som illustrationer i många av Astrid Lindgrens barnböcker. På Konstakademin hänger Eduard Wiralds grafik. I nästan varje estniskt hem i Estland, i alla länder, finns en Wirald. Med distinkta mästerliga streck går hans visioner från krigets och livets helvete. Till undrande, kanske hjälpsökande barnaögon. I en särskild utställning stormar den unga generationen fram. Nya former och nya färger. Frågor kring det estniska språket och undervisningen i de estniska skolorna hör till dagens centrala problem. Invandrarminister Karin Andersson uttryckte sig så här. När esterna kom hit ansåg nog de flesta svenskar att det var självklart att inte bara barnen som föddes här utan också de som själva kom hit skulle sträva efter att språkligt och kulturellt assimileras i den svenska urbefolkningen. De estniska strävandena att låta barnen få del av föräldrarnas språk och kultur, bland annat genom estniskspråkiga skolor, möttes inte bara av oförståelse utan jag tror också av ärlig häpnad. Det var något nytt för oss här. På den punkten har det dessbättre skett en stor förändring i vårt sätt att se på frågan. Barnens rätt till sitt modersmål är numera allmänt erkänd. Och för mig har just den frågan blivit något av en hjärtefråga.
Ants istub laupäevaõhtuses mõisakõrtsis, paras jõmin peas. Författaren Arvo Mägi läser ur sin nya roman. Den estniska litteraturen har av lång tradition en stark förankring bland folket. Boken och bildningen har varit ett stöd i alla tider. Exilförfattarnas läsekrets är idag världsomfattande. Böckerna sprids för det mesta efter bokklubbars mönster och varje år ger exilförfattarna ut 15-20 nya skönlitterära verk. Det finns flera litterära tidskrifter och det finns ett 15-tal tidningar. Tidningarna ägnar stort utrymme åt ungdomsfrågor, utbildning, konst och kultur och naturligtvis åt nyhetsmaterial från Estland och om ester världen över. En ny stråkkvartett, modern i kontrapunkt, byggd på gamla folkmelodier. Av Eduard Tubin, den store symfonikern, en våg av applåder. Applåder vid olika konserter för Harry Kisk, pianist, dirigent och musikpedagog. För Arne Visima, firad tenor, idag 82 år, älskad av sin publik. Helve Sastok, 21 år, tonsättare och pianist, ännu i början av sitt liv i musiken. På fjärden utanför, glada tongångar. Flickor födda i Sverige, i USA, i Australien, i Kanada, men med ett gemensamt modersmål. På väg, kanske till festen, med folkdans, musik, gymnastik och sång. Armsat kaasmaalaset. Välkomna kära svenska landsmän. Most welcome to all our guests from Great Britain, Canada, Australia and the United States. Pianisten Kabila Retei och författaren journalisten Andres Kyng hälsade välkomna på det här sättet. Y bienvenidos amigos de España y de América Latina. Tervetuloa Suomen hoimolaset. Здравствуйте, дорогие русские други. Hälsningen på ryska väckte munterhet. Det fanns nog inte många ryssar bland de 10 000 åskådarna på isstadion. Utbildningsminister Jan-Erik Wikström uppehöll sig vid kulturbanden mellan ester och svenskar och han slutade sitt anförande med följande ord. Elago esto, elago esti, elago estlased. Leve Esto, leve Estland, leve Esten. Och sen böljade musiken, sången och dansen fram.
Kati Dihane, 16 år, från Kanada. Körsången har alltid varit ett traditionellt inslag i esternas kulturliv. Den gemensamma sången, den kanske enda uttrycksformen i svåra tider, sedan mer än 150 år. Mina Herma, den kvinnliga tonsättaren, och hennes på folkdikt byggda sången om den mäktige Kalev är ett högt uppskattat inslag vid varje sångfest. Här 60 körer, 1200 sångare. Man väntar på festivaltåget, en demonstration om samhörighet mellan de fria esterna och ester där hemma. Till Kungsträdgården tågade 25 000 och riktade en appell till världens alla länder om frihet, om självbestämmande rätt för Estlands folk. Vi vädjar om hjälp från den fria världen till de som förföljs eller fängslas på grund av sin politiska eller religiösa övertygelse och sin nationella verksamhet. De som förlorat sitt arbete och sin hälsa eller som förgås i sovjetiska fångläger. Våra tankar
finns hos de lidandes familjer, mot vilka ockupationsmakten brukar sitt övervåld. Vi uppmanar alla fria folk att kämpa för människovärde och mänskliga rättigheter också i Estland. Mart Niklus arresterades den 29 april i år i Tallinn för att han, liksom Andrei Sacharov, kräver att Helsingforsavtalet om de mänskliga rättigheterna förverkligas i Sovjetunionen, i Estland. Många är de som är fängslade i dagens Estland, i ett grannland till Sverige, som Sverige har glömt. I Jakobs kyrka klingar orden Ex deetia ette Jumala tempel olette. Vete ni icke att ni i Guds tempel äro? Tonsatta av Rudolf Tobias.